Det är där borta i någonstans i en jävla krok. Ja, det är vettiga Solna området. Gör något? Och vilket slå. Nu åker vi. Nu åker vi. Så, vi filmar dem. Vi filmar det. Ja, nice. Nästa Mr. CM14. Volvo-gatan. I Brommaplan eller? Jag hade varit i Brommaplan, jag vet inte vad det är. De var på att reparera eller skrupa dem. Jag vet inte. Vad är det hållplatsen vi skulle gå på? Rosenbergsgatan. Annars. Ah, vad är det heter? Skania! Skania! Vi kan faktiskt se hur mycket saker vi på den här sidan. Alltså, POV. Ja, jag visste att den skulle vara i Mosekö. Ja. Den säten ser ut som lite Nobinan. Ja, faktiskt. För Nobinan inte har de här bussarna. Ja, Linje har dem. Scania har dem. Ja. Mer stabilt. 6484 har den säten där den var innan den blev kliosen. Den var skrotad nu med 6085. Vissa mina bussar med ett Kioli-säte och sen har också Nobina säte. Så ja. De har glömt att sälja tid. Jag har sett till 6483. Annars. Men den var half Nobina säte. Sen är det 82 som kommit. Annars. Alltså, herregud. Herregud. Oj. Ni fan. Det är ju den där på YouTube en bara. Så en short eller vanlig? Det är de som fake stopp-namn. Så jag vet inte om den ska gå av eller nej. Var är bussen? Är det någon mer? Det är Volvo VS9. Volvo VS9! Volvo VS9! Två på noll! Det är Volvo VS9! Volvo VS9! Oh my god, vad var BS9? BS9. BS9. Jävlar, nice. Åh, oh, det är något som ska gå. Alltså, vi filmar dem. Ja, vi får filma. Med 60 FPS, nice! Jag har också 60. Din telefon ser ut som min mammas har dem. Vi bryr dig inte som... Jag har 8K och sen 60 FPS. Ja. Vem tryckte stopp? Jag tror det var... Typ nej, det är från Solna. Trafiken. Vasalund. Vasalund? Ja, Vasalund. Okej.
hissen. Ja, vi försöker hissa. Men, då, vad har jag sagt? Vi försöker hitta någon hiss. Jävlar. Alltså. Jag är okej. Var så lugn. Ja, det är det. Testvinkel! Tror du filmar också? Åh! Dalvägen.